Bussade upp på nedladdning. Det är på både gott och ont egentligen. Jag har ju pojkar som, framförallt en som är väldigt musikintresserad och duktig musikant också, som han har på det viset fått tillgång till all världens musik. Alltså fått influenser från allt. För några år sedan så, när jag kom hem, så sa han: pappa, kolla vad jag har gjort. Då hade han laddat ner allting med Frank Sinatra. Hade varit på min tid som på sin höjd köpte en skiva och inte mer. Men han, hela Frank Sinatras katalog hade han. Så att jag tycker i och för sig inte om att man stjäl musik. Alltså det är ju, skivbolagen har gjort en stor miss när det här började egentligen. Då skulle de ju hakat på och sålt låtarna en och en, så folk får köpa den låten de vill ha. Men nu kommer ju den här piratladdningen före, och då har man inte vant sig att man bör faktiskt betala för något som någon annan har gjort. Mm. Så det tycker jag är synd.